bare penge og derfor. Ja. Så vil jeg ikke gerne have det. Ja, det är då sniper någonstans. Var ser vi igen? Jag ser inget. Jag ser rock me in here! Anhåll och katte. Hör det ner nästan. Downa med allt för dem. Här som bara ner nu. Han triple crack han bakom med huset. Tycker den downa dem du så in i helvete. Nej fan gas kommer. Du har tre stycken där på låg. Och det kommer folk in på oss där. Kolla dem igen. Ja, du har bakom med oss där. Jag vet inte. Oh, we need to move to the back end, back again. Go for the port. Oh, it's time for the other one. Yeah, I'm not on cold for the better. One final rep. Stay sharp. Ah, fuck. Here comes him. I'm precis back here, and I have to untie him. And it's there, I have to shoot for him, but... Ungdomarna ska tillbaka. Vad är det från? Jag är downen. Jävlar, jag missar då! Bien, ouais, je suis mort. Fucking care from the back. A terre, au largage. Il est en train de rire. È ancora qui dentro, attenzione. Grazie. Allora, poi troppo una volta ne ero da me a prendere. Spigliatevi questo. Vega, spigliatevi il moschito, mi spigliatevi. Dai, Ned, sono tu. Ah, ti tengo via. Perché io non li sto vedendo adesso. Ha confermato. Ma non l'ho neanche confermato. Ehi, ero bravo a nuovo. Rätt fram här. Nu har vi zoner per slitt. Säg till när man ser dem då. Höger. Kommer det till vänster lite också. Oh, ja. Jävlar. Gött att få zon så du. Ja, det dömde kut på en genit. Jävla zon det var. Jag är inte offline på detta. 14 kills.